Hej, välkomna tillbaka till den här veckan i EU med lite smått och gott om vad som ligger på EUs dagordning den här veckan. Kommissionen har möte idag på tisdag. Det här mötet, jag kan nämna två saker som är på det här mötets dagordning. Dels kommissionens förslag om barnens rättigheter, som syftar till att stärka barnens rättigheter. Och kommissionens åsikt om fördragsändringen. Det är alltså den här fördragsändringen som kom överens om i höstas och som ju syftar till att permanent att göra göra stödmekanismen inom EMU permanent från och med 2013 och framåt. Om jag säger att kommissionen träffas på tisdag så vet ni att det är att för att den träffas i Strasbourg, och då är det naturligtvis parlamentsvecka den här veckan med plenissammanträde i parlamentet. Jag kan nämna två saker som kommer att debatteras i Europaparlamentet. Dels frihandelsavtalet med Sydkorea och dels den europeiska patentlagstiftningen. Och det här är ju kommissionens förslag att gå vidare med patentlagstiftningen med en grupp medlemsstater, det så kallade förstärkta samarbetet med den grupp av medlemsstater som vill gå vidare med patentlagstiftningen, eftersom vi inte lyckades enas bland alla medlemsstater. Vi har ett antal möten den här veckan av Eurogruppen och Ecofin, där på dagordningen det paket av sex lagstiftningsförslag som kommissionen la i höstas och som ju har som syfte att stärka samordningen av den ekonomiska politiken inom EU, inte minst för att förstärka EMU, och även naturligtvis en debatt om det fransk-tyska förslaget om ny konkurrenskraftspakt. Vår utrikesrepresentant, Catherine Ashton, vice ordförande i kommissionen, befinner sig även i Tunisien idag. Och sen kan vi bara lyfta att vi på fredag kommer ut med den nya eurobarometern som pejlar opinionsläget i EU om det ekonomiska läget och hur europeer ser att ekonomin utvecklas på sikt. Den kommer att gå ut till allmänheten och till pressen på fredag morgon. Jag tror jag nöjer mig med detta. Önskar er alla en trevlig arbetsvecka och välkommen åter.